I det här avsnittet av Studio Cordial så möter jag Mikael Johansson. Han är rådgivare, föreläsare och inspiratör och har jobbat med transformation och affärsutveckling i över 25 år. Tills alldeles nyligen kallade han sig själv för stigfinnare, men han har ju ändrat det och numera titulerar han sig själv som optimist. Jag har längtat efter att få prata närmare med Mikael om hans erfarenheter och vad det är som krävs för att vi ska lyckas på riktigt förflytta våra verksamheter framgångsrikt in i framtiden. Det här samtalet visade sig behöva ett till. Vi hann med att prata om varför det är så viktigt i organisationer och varför förståelsen mellan om man spelar det korta eller långa spelet också är viktigt. Men vi landade i att det räcker inte med dem för att man ska få full fart framåt. Man måste också ta tag i företagets kultur. Och förhoppningsvis så får jag chansen att i ett senare avsnitt komma tillbaka och prata vidare om kulturfrågan med Mikael. Men det får bli en senare sak. Nu kör vi. Hej och mycket varmt välkomna till det här avsnittet av Studio Cordial. Idag sitter jag här tillsammans med Mikael Johansson och det är ett samtal som jag har längtat efter att få föra och för att få dela med mig av. Så jag måste säga ett extra varmt välkommen Mikael, superkul. Tack så jättemycket. Äntligen fick vi ihop det. Äntligen fick vi ihop det, ja, vilken grej. Ja, härligt, jag kan inte låta bli börja med en fråga. Hur kommer det sig att du har lagt 25 år av ditt liv passionerat för att jobba med att utveckla verksamheter och bolag? Jag tror det kommer ifrån min stora grundnyfikenhet på att upptäcka nya saker, träffa nya människor, nya företeelser och att försöka förstå dem. Jag har alltid varit så här, försökt få ihop saker och ting och förstå hur det just hänger ihop och varför det hänger ihop. Inte bara hur det gör det utan varför det gör det. Och det tror jag är det som är min grunddrivkraft. Nyfikenhet. Ja. Ett nyckelord. Ja. Men man skulle kunna tänka sig att det finns ju många andra saker att vara nyfiken på. Flygplan och båtar. Man kan ju kanalisera på alla möjliga. Varför blev det verksamheter, företagsutveckling, affärsutveckling? Det finns inget svar som är därför att. Utan det är nog mer, det blev så. Jag är allmänt nyfiken på de flesta saker i livet. Olika typer av människor, kulturer, saker, prylar, samband. Vad det än är så är jag allmänt nyfiken på det. Men så började jag göra några saker i början av min karriär som blev det här med verksamheter och organisation utan att det egentligen fanns en grundtanke, utan att jag just behövde stilla min nyfikenhet och förstå sambanden. Och då var organisationer en extremt intressant miljö att vara i. Och det är ju onekligen så att företag och verksamheter består ju av människor, så på ett sätt så är det kanske... Jag brukar tänka så att de är nästan mer komplexa än enskilda individer för att de består av många. Så det är så här, för den nyfikna så kan det vara den ideala platsen att få utlopp för den där kreativiteten. Ligger det hos dig också? Jo, men så är det. Och framförallt då sambanden. Och alltså de olika sambanden mellan olika typer av människor. Mm. Vad händer när man just parar ihop antal människor i en entitet vi kan kalla ett företag eller i en organisation? Vad är det som gör att här har vi en samling människor och de funkar så här har vi en annan, de funkar så här? Vad är det som gör de skillnaderna? Ja, det är ju människorna som är i bolagen och förutsättningarna de har. Mm. Tycker du generellt, så ditt arbetsfält är i första hand Sverige, men jag vet att du jobbar över hela världen också och har internationell erfarenhet och sett många olika verksamheter. Men om vi bara blickar här hemma för en sekund, tycker du att svenska verksamheter tycker att vi är bra på att driva och utvecklas? Utan att egentligen jämföra så är det egentligen mer en personlig reflektion. Mm. Eftersom jag har jobbat mest med svenska företag så är svenskar väldigt adaptiva per se till att ta till sig nya saker. Men mer adaptiva att ta till sig nya saker än att ta till sig nya samband, nya kulturer, nya sätt att vara i det där. Så vi har snabbare adaptionstakt ofta till pryttlar eller företeelser än till andra människor och andra kulturer och sätt att utveckla sig. Mm. Det pågår ju enormt mycket och det pratas väldigt mycket om det här stora behovet av att vi verkligen ska ställa om. Förändringskompetens blir allt viktigare och sådär. Är du positivist? Så ser jag framtiden an med tillförsikt? Jag ändrade faktiskt häromdagen min titel till att vara optimist. Från?
från att vara stigfinnare. Ja. För jag insåg att optimist var mer det var mer jag, och det speglar också mer vad jag gör och var jag kommer ifrån egentligen. Så därför gjorde jag det. Varför? Så jag är extremt optimistisk till framtiden, för alternativet är så otroligt mycket sämre. Då blir man lite nyfiken, i alla fall jag blev väldigt nyfiken, vad fick det att ändra då? Alltså vad var triggern till att du kom på att gå från pathfinder eller stigfinnare till optimist? Det var att jag kände att det jag gjorde de senaste åren har varit mer just ingjuta energi, ingjuta mod, ingjuta tillförsikt med de olika bolag och verksamheter som jag har jobbat med. Mer det än att hjälpa dem hitta en kartbild. Så då lyssnar jag noga vad du säger. Då säger du så här, energi, mod och tillförsikt. Ja. Tre grundingredienser i lyckad förändring, eller? Ja, eller utveckling. Exakt. Ja. Att svårt att bedriva utveckling om man är rädd. Ja. Det är svårt att bedriva utveckling om man är extremt pressad av någonting. Ja. Det är svårt att ha tilltro till en förändring om man inte har tilltro till sig själv och sin organisations förmåga att göra någonting. I det där. Och i och med att jag är en praktiker och praktiskt tillämpat de här sakerna, jag är ingen teoretiker, så är det ju just det att jag har sett det. Att finns inte de här ingredienserna, så kvittar det hur smarta lösningar man tänker ut eller hur smarta samarbeten man gör eller hur man organiserar sig om inte det finns. Just det. Och det här tycker jag blir spännande. Det jag tänker när jag lyssnar, så tänker jag att det där är ju exakt, om man tillämpar det på sig själv som individ, så är det precis samma ingredienser. Men om man tar det kollektivet då, det här företaget vi som har slagit, eller verksamheten vi som har slagit oss samman för att tillsammans skapa mer än vad vi skulle klara av var och en för sig, vilket ju är grunden för liksom, det faktum att vi sluter oss samman som verksamhet. Finns det några, kan du se några stora linjer eller liksom från din erfarenhet, vad är det, vad måste man börja, för där, jag förstår att de där måste man ju skapa som komponenter då, men liksom, vilka är linjerna för att komma dit här, vad måste man börja med? Om man ser så, de flesta bolag, för att inte säga alla, när de startas. Alla bolag, även de som idag är 100 år gamla, var ju en gång ett startup. Mm. Och med började stark innovationskraft. Ja. Precis. Och framförallt en idé. Mm. Varför ska vi starta det här? Varför ska vi, du och jag, starta ett bolag? Ja, det är för att vi har någon förmåga ihop. Och vi ser ett behov hos någon som behöver den hjälpen vi skulle kunna göra. Vi ser att vi kan göra det här för att tillfredsställa någons behov. I det där. Och de bolag som ofta nu då kanske är traditionella bolag och inte längre betraktar sig som startups. Mm. Det vi kallar traditionella bolag har ofta glömt bort vad den där idén var. Varför startade vi? Varför fanns vi överhuvudtaget till? Så det är varför frågan blir central? Extremt central. Ja. För jag tänker så här att Ericsson 140 år kanske var ett av de mest riskvilliga innovativa företagen en gång i tiden, och liksom alltså förmågan att förvalta det där, och man kan också ibland ställa sig, var tog den där innovationskraften vägen? Och du säger att en nyckel till det, om jag förstår det rätt, det är att ha koll på, att jobba med sitt varför. Mm. Är vi bra på det då? Det var intressant att du använde tempusformen var innovativ. Ja, det är precis just det. Ja. Man har tappat det där. Och det är man ju fortfarande säkert fantastisk på, teknisk innovation. Mm. Men innovationen att få det till att bli någonting som är en kultur i hela bolaget och som kunderna vill vara en del av. Såklart. Och sen ska jag säga till exemplet bara att det är klart att när verksamheten blir 140 år och väldigt mycket större, så är det svårt att vara det kanske över hela linjen hela tiden. Ja. Eller? Ja, det är det ju absolut. Så det blir ju en utmaning i sig. Men då kan man ju också, man lite filosofiskt tänka sådär att om det nu är svårt när man är stor, ska man då vara så stor? Nej, det är en bra fråga. Ska man egentligen? Det? Jag har inget svar, men Nej. Det är en tanke. Mm, en tanke. Den kan man väl få ringa, låta ringa. Man kanske kan vara stor fast i delarna liten, till exempel. Exakt. Som ett alternativ. Men jag håller mig kvar i den här varför-grejen. Vad är varför? Liksom, jag tror många har sett Simon Sinek till exempel och de exemplen. Men alltså det, ibland kan jag känna att den här varför-frågan har väldigt lätt att bli ord som kanske inte betyder så vansinnigt mycket. Eller liksom det blir, man gör en varför-övning, men hur förhåller du dig till det här varför? Jag kan säga så här, jag är extremt influerad av Simon Sinek och hans tankar kring det här som teorier. Men eftersom jag är praktiker
så kan jag se det att många av de här sakerna blir ju just en schysst slogan på väggen. Mm. Eller ett papper i en plan. Ja, i någonting. Och då har det ju inte fyllt sitt syfte av ett varför. Mm. För då är det ju ett klistermärke. Ja. Och den kan alla sätta på. Det kan alla sätta på ett klistermärke. Men hur kommer man bortom det då? Genom att försöka leva det som man egentligen är. Och jag brukar säga det till de organisationer jag jobbar med, att det är inte formuleringen egentligen som är poängen. Nej. Det är innebörden. Just det. Och förstår man innebörden av det, mm, det är då man kan ha det i sig. Det är då man kan ha det, man har de brillorna på sig hela tiden. Så man ser världen på det sättet som innebörden av varför vi finns till. Så någonstans så måste det här varför begripliggöras, yep, för alla. För alla, punkt. Ja. Inga undantag, nej, i det där. För det är då, först när alla kan bära det i sig och att man ser min individuella mening i den här kontexten, mm, företaget, är den här. Men det kan ju ta lite tid, eller? Det inte bara kan, det tar, ja, tid. Så det måste få ta tid? Det måste få ta, mm, tid. Speciellt då i den typen av bolag som kanske har funnits i många år och där kanske de som grundade inte finns kvar, vilket ju är fallet i många traditionella bolag, då måste man hitta ett annat sätt. För i början så är det ju entreprenören som personifierar varför. Absolut. Men det försvinner ju efter ett tag. Och då kommer, tycker jag, en superspännande fråga. Så vem har ansvaret för varför då? Alltså vem, mm, på vems bord vilar den frågan? Vem ska vi peka på när det inte finns? Ja, i den dagliga verksamheten så är det ju den som är högsta ledaren. Mm. Så det är vd:s ansvar? Det är vd:s eller ansvar. Generaldirektören, ja, eller vem det nu är. Ja, absolut, det är det. Och ytterst är det styrelsen och ägarna, ja, givetvis. För det är de som ger förutsättningarna för verksamheten. Så det här liksom varför-frågan är inte marknadsavdelningens, utan det är verkligen högsta ledningens absoluta ansvar? Det, jag skulle, ja, säga det att den koncernchef eller vd som inte har det på sitt bord, mm, går en mycket mörk framtid i mötes. Så ska man ha en chans, om jag tolkar det rätt, mm, ska man ha en chans, vi kan prata, mm, om förändringsmetoder, det finns, mm, ju mycket man kan prata om det här, men ska man ha en chans att möta, mm, framtiden i den optimistiska, skolan som du befinner, då behöver man ett sitt varför och då måste man ta sig tiden och verkligen jobba med det. Göra det och ta det på allvar och göra det tydligt, mm, först och främst då för sig själv om man, mm, är ledaren, så att man själv verkligen känner att jag är grundad i det här. I det här. Och det här står jag för, det här ska vi som företag stå för. Och då blir det också. Det krävs mycket mod. Det krävs mod för att klara det. Och därför jag jobbar just med ingjuta mod, tillförsikt, optimism, för att ha en tilltro till att det man bestämmer sig för verkligen är det man ska göra. Mm. Och det är ett stort jobb. Mm. Det är ingenting man gör på en helg, utan det är ett stort jobb. Men när man väl har gjort det, så är allt som kommer efter det så ofantligt mycket enklare. Just det. Så man får investera lite större i början, ja, och låta det ta den där tiden och klara ut sitt varför. Precis. Och se till att alla är med. Och kanske de som inte vill vara med på det här kanske inte ska vara med heller. Då ska inte de vara med. Ja. För att då är inte de en del som tillför någonting i organisationen om man inte själv känner att man kan bära det i sig. Just det. Du brukar också, jag har ju lyssnat, mm, på det, vi har ju pratat lite, det finns en tanke som du för som jag tycker är otroligt spännande. Och det är att för det här varför tror jag är ganska, mm, det är ganska tydligt, så hoppas det. Men det finns en annan grej som du talar om och tänker mycket kring, och det är det här liksom det kortsiktiga spelet i förhållande till det, liksom, till det långa spelet. Ja, eller det oändliga spelet. Ja, okej, okay, even that. Ja, mm, för om man tänker sådär lite grann så är det ju att saker och ting när man driver ett företag eller en organisation eller en familj för den delen, mm, vad som är en kontext av flera olika människor, så gör man ju väldigt sällan det med att, och här tar det slut. Nej. Utan man gör ju det för... Är det kvartalsbokslutet där? Eller? Ja, eller liksom, är det när barnen har flyttat hemifrån, tar det slut då? Ja. Eller vad är det i den här organisationen, ja, när vi har uppfyllt vår idé, tar det slut då? Och det är ju i princip ingenting som gör det. Utan allting finns ju med en tanke om att det ska vara för evigt. Men, mm, om man översätter det till företagsvärlden, så spelar ju de flesta matchen av att det är just en kvartalsrapport eller ett årsbokslut, eller vi ska få ihop till momsen den 12:e, mm, i stort och smått. Ja. Och det är ju individuella matcher. Och man spelar dem ju ofta med kända motståndare. Mm. Ja, vilka är våra kontinenter? Ja, man kan man räkna upp så här. Ja. Ja. Men om man, och då förhåller man sig ju till dem. Just det. Jag ska vara bättre än dig. Mm. Jag ska vinna med 2-0 mot dig det här kvartalet. Mm. Om man tänker istället tvärsom och tänker att om jag ska göra saker som jag är bra på, om jag förstår mitt varför, då gör jag ju saker för att utveckla mig själv, för att jag ska vara bättre än mig själv
imorgon. För att vårt bolag ska vara bättre än oss själva imorgon. In i en framtid. Och då spelar ju det här med konkurrensen inte så stor. Det har inte så mycket med det att göra. För det handlar mer om mig själv. Just det. Jag träffade Chief Oren Lyons. Har du träffat honom någon gång? Nej. Nej, för ett antal år sedan. Han är ganska cool. Han är ju stamhövding. Men har även ett förflutet som affärsman på Manhattan. Och så. Men han sa det att han måste grunda varje beslut i en absolut förståelse av vad det får för konsekvenser 7 generationer senare. Är det någonstans där det är? Det är den perspektivmässigt. Ja. Och det kan man ju se också om man ser på många av de här bolagen som har kommit fram de senaste 10-20 åren som har slått undan benen på många traditionella branscher. De har ju ett perspektiv som är fantastiskt mycket längre än vad de traditionella bolagen har, trots att de har en väldigt kort historia. Mm. Ja, just det. Ja. Och det jag skulle säga att man ska se någon skillnad på de startups som har kommit fram de här senaste 10-20 åren och de traditionella bolagen de har tagit bort. Mm. Så handlar det just om att de har en mycket, mycket längre syn på det. Och de har ingen speciell... De skiter rätt mycket i vad de andra runt omkring gör. Mm. För de är fokade på det de själva gör med sina kunder och vart det tar hela deras kontext framåt. Det där tycker jag är lite fascinerande, för jag tycker de här som kommer från någon helt annanstans och ger sig in på det. Det har funnits bolag som kanske har varit verksamma i 100 år och sen så kommer någon in och gör någonting fast de har egentligen aldrig haft det branschen att göra. Det finns ju många sådana exempel. Nej. Tesla som ju många pratar om. Men det är just det där att det kommer från annanstans och de har inte brytt sig så mycket om de invanda spelarna eller spelreglerna. Nej. Och förutsättning, alltså de bryter mot alla normer liksom redan från början, för de finns det inga normer att bryta mot, för de har aldrig brytt sig om dem. Är det liksom nej, och Tesla är väl ett jättebra exempel på det, som alla tror är en biltillverkare. Ja, visst. Men det är ju inte det de håller på med. Nej. De håller ju på att lösa en fråga för vår framtid. Ja, just. Och det kanske är en fin illustration, för där, varför, han är ju, Elon Musk är ganska tydlig med sitt varför. Han vill förändra världen och göra oss oberoende av och fossila bränslen. Ja, liksom. Och sen så kommer applikationer eller tillämpningar i form av batterier och bilar och solpaneler. Och allt som är lösningar och som ju behövs för att bygga företaget så att det funkar. Men det är ju inte det som är poängen och det är inte det som gör... De skiter ju rätt mycket i vad andra biltillverkare gör. Ja, exakt. Det är ju inte deras match, för deras match är ju här. Ja. Och det finns ju massa batteritillverkare, alltså Powerwall. Men alltså jag gillar, är det den du är ute efter? Alltså den här, att det långa spelet innebär att man bryr sig inte så mycket om de korta normerna i affärshänseende, utan man försöker liksom hitta sitt eget spel. Det är precis det som är grundanslaget och perspektivet. Mm. Och sen kan man ju tycka, ja men vi måste tjäna pengar nu så vi kan överleva sen. Mm. Absolut! Mm. Och det är ju att få ihop det där i praktik. För det är ju inte en naiv tilltro till att allting blir bättre sen. Nej. Utan det är en praktisk tillämpning av att har vi det perspektivet, ja då måste vi hitta skitbra lösningar nu så att vi har stålar nog att kunna ta oss dit vi ska. Och min erfarenhet, så här tänker jag i alla fall kring management i den vidare bemärkelsen att utveckla, att det är paradoxer helt enkelt, och det är ett paradoxalt arbete. Alltså det är det korta mot det långa, det är det globala mot det lokala, det är det strukturella mot det organiska. Vi har hela tiden de här. Och jag tror att det här är samma sak. Men alltså vi måste spela kort för att kunna spela långsiktigt. Men i det mer fundamentala så måste man bestämma sig för vilken fot man står. Om jag tolkar det rätt. Och då måste man stå på den foten av att faktiskt våga säga att det är det långa spelet som är grejen. Ja. Ja. Och det är ju det som de flesta ledare nu brottas med. Som är skillnaden kanske på ledarskap nu och för 15 år tillbaka och tidigare. När vi hade en mer linjär utveckling av allting. Då kunde man ju lära sig ledarskap i skolan och sen jobba med det på det sättet. Det kan man ju inte riktigt göra nu. Nej, och det där är superintressant. Är det inte så att de här paradigmskiftena, de sker ju faktiskt med jämna mellanrum. Ja. Och vi kanske är ganska nära eller mitt i ett sånt, en sån pendelsvängning. Och då är det väl också ganska rimligt att de som var starkare än liksom i förfasen på den här pendelrörelsen nu förlorar en del av det, och de som sitter och jobbar med det har utmaningar, därför att de som dyker upp och spelar ett annat spel spelar med helt nya, liksom på helt nya regler. Ja, det är ju helt okända spelare. Ja. Okända regler. Och där reglerna kanske inte handlar om att jag ska vara bättre än dig, utan där reglerna handlar om att fortsätta spela. Just det. Att det är det som är poängen, inte att vinna matchen idag. Nej. Och det är en jävla skillnad. Det är en enorm skillnad i mindset. Mm. Ja, men jag menar, det är en fundamental skillnad. Ja. Eller hur? I mindset. Ja. För att, och närs man av
glädjen i spelet eller av det korta målet. Det blir väsentligt annorlunda. Jag tycker Nick Woodman och GoPro är också ett sånt där gott exempel. Jag vet inte om han var så driven av att bygga bolag egentligen. Han ville lösa sina problem och så blev det någonting. Och gjorde det på ett jäkligt bra sätt. Lite avrundningsvis. Om man ska ta tag i den här frågan då, på ett konkret sätt i en verksamhet. Hur gör man det? Kort. Ja, men lite kort. Ja. Liksom som en handfast. Då är det just den här. Förstår vi själva vad det egentligen är vi håller på med och varför vi finns till? Förstår man det, då har man en bra plattform att stå på. Kan man sen just anlägga perspektivet att vad kan vi göra för att utveckla oss själva och de runt oss kring oss så att vi alla har en bättre framtid? Och det låter extremt altruistiskt, men det kan vara extremt fokuserat affärsmässigt för att göra det. Absolut. Men att ha det perspektivet, då får man ett helt annat spelfält. Och då öppnar sig helt andra möjligheter som man annars inte hade tänkt på, för man är så van vid att förhålla sig till konkurrenter. Och om jag lyssnar på det då, så det blir väldigt, det här handlar, vi handlar väldigt mycket om kommunikation. Ja, eller? Absolut. Ja, men för det är en mental, det här handlar om att ändra en mental modell, en bild liksom i vår organisation. Så det handlar väldigt mycket om kommunikation, och för det förutsätter jag antagligen tydlighet. Och för att komma till den tydligheten så gissar jag att det här varför som du inledde med, att det blir så centralt. För du kan aldrig förklara den här långsiktiga bilden om du inte har ditt varför någorlunda. Och då är man ju inne på det som är det svåraste man kan ge sig på egentligen i en organisation. Och det är att ändra kultur. Mm. Att ändra kulturen av hur man gör saker. Mm. Istället för att fokusera på det, istället för att fokusera på exakt vad. Just det. Det är kanske där vi ska ta vårt nästa samtal. Är det nästa avsnitt? Eller? Ja. Vi kanske ska fortsätta den här diskussionen kring just precis det. Alltså att när det kokar ner till att vi behöver göra också någon form av kulturskiften och kulturförflyttningar. Ja, men precis. Men vi kanske ska lämna det här samtalet precis där. Men kan vi inte se det här som en start istället? Exakt. Det är en start och vi bjuder in alla som är med att vara med i samtalet. Ja, det tycker jag. Vi gör det. Vi ser det här helt enkelt som inledningen på en fortsatt dialog och kring behovet av att skapa förutsättningar i form av våra företagskulturer då, för precis. Att klara av den här utmaningen. Exakt. Super, tack Micke att du ville komma. Äntligen. Ja, eller hur? Bra. Jag är jätteglad att du har tittat på Studio Cordial. Jag hoppas att du har blivit inspirerad. Lajka och dela om du gillar det du sett. Kommentera och för fram dina åsikter så låter vi dialogen fortsätta. Och om du har önskemål eller tips på personer som du tycker ska komma hit, så låt oss veta det också, så ska vi se till att de gör det.